när ni ber, säger Jesus, tre gånger i evangeliet idag. När ni ber. Jesus säger alltså inte, om ni ber, om ni skulle få för er att be, så gör så här. Det han förutsätter att vi är människor som brukar be. Och det har ju visat sig att många fler än man tror faktiskt ber. Det är många fler som ber än som går i kyrkan om söndagarna. För då vore det inte mycket bevänt med bönerna här i världen. Jag är säker på att människor som vi aldrig har sett här i kyrkan ibland brukar be. De ber inte offentligt. Utan de gör som Jesus säger. De ber i sin kammare. Gärna bakom dubbla stängda dörrar. Så att ingen ska märka att de faktiskt gör det. Förra året hade vi ett särskilt bönens år i Svenska kyrkan. Och det visade sig att tusentals människor anonymt sände in sina böner via internet. Jag tror man fortfarande kan gå in och skicka böner och man kan läsa andras böner. Det är rörande att ta del av alla de här bönerna, alla de här bönämnena. Det blandas stort och smått. Människor som ber om räddning för liv och själ. Och sådana som tar upp något, kanske detaljartat eller mindre viktigt kan man tycka. Oro blandas med tacksamhet. Bekymmer blandas med önskningar. Precis så där som livet är. Allt på en enda gång. När ni ber. Ja, visst ber vi väl du och jag. Ganska ofta kanske till och med. Jag tror ändå de flesta av oss känner att vi inte hinner be så mycket som vi skulle vilja. Periodvis kanske, men ibland så råder det torka i bönelivet. Det är svårt att hitta den regelbundna rytmen. På morgonen när man slår upp ögonen, ja, då hinner man inte be. Och på kvällen när man kommer till ro, ja, då orkar man inte. Då somnar man. Men det fina är att Gud inte har mottagning, några speciella tider på dygnet. Att tala med Gud är inte som att tala med läkaren eller prästen som kan vara svår av honom. Men Gud är inte beroende av några särskilda platser, några särskilda tider eller ceremonier. Långt före datorernas gyllene tid så fanns det någon som alltid var närvarande. En som har lyssnat ända sedan tidens begynnelse. Jag träffar människor ibland som berättar hur man brukar be när man åker bil. En god idé för oss som lever här uppe, där vi har långt till det mesta, där vi tillbringar mycket tid i våra bilar. Jag vet människor som alltid ber på bussen, på tunnelbanan, eller på skogspromenaden, med eller utan. Berättas om Martin Luther att han en dag vaknade och konstaterade att han hade så mycket att göra så han bestämde sig för att be morgonbön en timme längre än vanligt. Vad hade vi gjort? Vi hade förmodligen strukit morgonbönen helt en dag och tagit tag i uppgifterna istället. Men tänk om vi skulle våga göra tvärtom. Be desto mer när uppgifterna blir fler, när ansvaret känns tungt, när vi känner att vi inte orkar eller räcker till. För det är då vi behöver be som allra mest. Men annars har den gode Martin lärt oss att kort ska man be, men ofta
och stark. Kort men ofta och stark. När ni ber, då ska ni inte göra som hycklarna, säger Jesus, och inte som hedningarna. De ena älskar att stå i gathörnen och de andra, de ramlar bara en massa tomma ord. Ja, på Jesu tid fanns det de som skröt med sitt bedjande. Det blev lite av en chock detta att be och att visa för andra om vad. Tre gånger om dagen skulle ju en sann jude be enligt särskilda ordningar. Och hedningarna, ja, de försökte då efterlikna judarna så gott de kunde. Det var viktigt att visa om vad. I vår tid är vi då istället överdrivet försiktiga med att berätta om våra böner. Och när vi väl ber, ja, då gör vi då som Martin Luther sa, då ber vi ganska kort och koncist. Kanske har vi tagit till oss av Jesu råd idag. Per-Olof Nissersson, ni säkert känner igen, som var domprost i Linköping för några år sedan. Han berättade en gång att ett av de viktigaste föremålen i domkyrkan inte var gjort av varken silver eller guld. Det var en enkel flätad korg som var inköpt för några kronor på en basar. Det var domkyrkans förbönskorg, där människor hela veckan kunde lägga sina bönelappar för att man sen skulle bära fram korgen i söndagsmässan. Och här i Skede vid kyrkan vill vi förstås inte vara sämre. Från och med idag så finns det en bönekorg här. Inga har hand om den. Och den kommer så här nere vid dörren, vecka efter vecka, år efter år. Nu i sommar när kyrkan står uppe de dagarna så kan man smita in här och skriva sina bönelappar. Vi hoppas att många lappar ska ligga i korgen om söndagarna. Så varje gång vi firar mässa så ska vi bära fram den där korgen hit till altaret. Vi ska lyfta upp den inför Herrens ansikte och be för allt det där som ligger i korgen. Vi kommer inte läsa lapparna högt om ingen särskilt vill det. Bara prästen och diakonen kommer läsa lapparna. Vi tar med dem i våra förbönen under veckan som kommer. När ni ber, då kan ni vara så konkreta att ni skriver en enkel lapp. Så när ni fick när ni kom till kyrkan idag får ni gärna skriva någonting. Stort eller smått. Det kan handla om allt mellan himmel och jord. Om sjukdom och ensamhet. Om oro och brist. Men det kan förstås också handla om vår glädje. Vår tacksamhet och förundran över livet. Med enkla ord får vi bära fram våra böner. Och vi får inte glömma att tacka när vi upplever att Gud svarar på dem. För Gud hör ju alla våra böner. Och Gud svarar alltid. Ibland svarar Gud på så sätt som vi vill. Men ofta svarar Gud helt annorlunda. Och vi förstår oss inte på Gud. Men det händer att man tids nog förstått att Guds vägar är högre och bättre än våra vägar. Här i kyrkan har vi ett särskilt bönens hus. Hit går vi inte för att skryta med våra böner. Eller inte för att ropa ut dem något för det mesta. Men hit kommer vi med våra hjärtan. Med vår brist. Med allt det som engagerar oss. Ibland vet man inte riktigt hur man ska be. Inte ens Paulus som vi läste i Episteln visste riktigt hur han skulle be. Vi vet ju inte hur vår bön ska vara, skriver han.
Men anden vädjar för oss med rop utan ord. Till och med Paulus tyckte det var svårt att bedra. Men han säger att anden vädjar för oss. Gud själv ber för oss. I den gammaltestamentliga texten hörde vi om kung Salomo som fick be om vad som helst. Men Salomo bad inte om guld och gröna skogar. Han bad inte ens om framgång eller ett långt liv. Han bad om ett lyhört sinne. Han bad om förmågan att skilja mellan gott och ont. Och vi hörde att Gud blev glad över den bönen. Visst får vi be om ett långt liv. Visst får vi be om guld och gröna skogar om vi vill det. Visst får vi be om dagligt bröd. Om det som ligger oss allra närmast. Men framförallt får vi våga be om ett lyhört sinne. Vi får be om att Gud ska visa oss sina vägar och göra oss villiga att vandra dem. Vi får be att Gud ska göra ett under med oss, förvandla våra hjärtan och sinnen. Att bedja är det endast att begära, att själviskt ropa, ge mig Herre Gud. Att bedja är att komma Gud så nära att han blir livet. Mitt eget.